bronsmedalj i årets kocktjänst? Ja, men det känns ganska bra faktiskt. Jag är ju nöjd vad jag har presterat idag, så då gäller det bara att komma bättre nästa år och köra fullt ut. Du är med nästa år, eller hur? Ja, självklart. Jag ska göra vad jag kan. Hur kändes det? Det kändes nästan som att du inte riktigt trodde att du skulle komma på medaljplats och så bara... Man vet ju aldrig, man vågar ju aldrig hoppas. Alltså bygger man upp något stort, att man ska komma eller vinna eller något sånt, och så gör man inte det, då blir man jättebesviken. Så det är ju bättre att trycka ner sig själv lite. Vad tror du var din framgångsfaktor idag då? Jag vet inte, jag tror att jag var väldigt lugn i köket och jobbade rent och snyggt och var sansad och skötte allting som det skulle vara. Det verkar som att alla domare är väldigt nöjda med just att det är rent och snyggt och metodiskt bra i köken. Ja, men det är en väldigt stor del och de börjar ju trycka mer och mer på just metoddomarna och hur man jobbar och hur man tar hand om alltihopa och hur man sköter allting. Så absolut, det är jätteviktigt och det tycker jag man ska lägga mer poäng på. Ja, så nu gäller det att börja först festa kanske. Eller ha roligt och sen ladda upp för nästa år då? Ja, det är ju väl lite så. Överleva kvällen och så sen... Ja, nu blir det ju nästan halvår semester med bara ett vanligt heltidsjobb. Och sen är det bara börja om på nytt med nästa års kock. Fantastisk inställning. Tack så mycket. Tack själv.